Hej allesammans! Hej! Idag så är jag här med Amanda. Amanda Lundgren! Och vi tänkte göra en video när vi reagerar på killtrender. Så jag frågade er på Instagram. Så har ni skickat in massa på DM som jag har... Aj då, det visste inte jag. Och ifall Amanda inte vet vilka alltså trenderna är, för att det är lite konstiga kanske, så får jag visa bild. Men bild kommer läggas in. Åh, vad intressant! Vad kul! Faktiskt, fett kul! Alltså fan, jag har aldrig gjort någon sån här video. Fuck, vad kul! Ja, så vi börjar med hockeyfrilla. Och om någon har det här så ta inte åt er någonting, för att det är vi två som tycker och vi tänker. Våra åsikter, de betyder mest i hela Sverige. Men alltså exakt, alltså hockeyfrilla är exakt det jag tänker på. Alltså det är den här saken. Men det är väl ingen som, det är väl ingen trend av hockeyfrilla just nu, eller? Nej, men inte hockeyfrilla, men vissa säger typ mittbena också. Du menar mittbena långt hår? Ser du hans hår? Jag har ju den nutidens hår, hockeyfrilla. Hockeyfrilla förr i tiden var något helt annat. Alltså inte sånt som går liksom så här och sticker fram. Jag har en grej för Justin Bieber hår 2013. Och det kommer jag hålla fast vid så länge det går. Jag gillar det lite så rakt på sidan, ska upp och lite fluff. Alltså mycket hår. Ja. Jag gillar inte det där långa med skruvade lock. Alltså lite så här, du vet. På gymnasiet när jag gick i natur. Ekonomikillarna, de hade det där mittbena... hår hit, lockigt typ, eller rakt eller någonting. Och jag bara, det där, det är inte riktigt min typ av melodi. Men, jag har sett några, alltså du vet, jag spelade fotbollsmatch för 2 dagar sedan. Med en massa killar. Och då såg jag faktiskt en kille som var väldigt snygg. Jag vet inte om du såg någon, men han hade långt hår. Så att jag, alltså, eller inte jättelångt hår, han var i, kanske hit. Såg du han? Nej. Nej, för hon hade åt sen. Men han såg jättebra ut i det, så att... Men jag, nej, det är inte min typ av melodi alltså. Nej, det är inte min. Alltså jag tycker inte så mycket om hockeyfrilla just så här. Nej. Det sticker ut så här. Nej. Men om han har mittbena och liksom att det går typ hit, eller även när man ska förklara. Jag kan lägga in en bild på en kompis som har det kanske. Ja, det. Alltså ser du håret? Jag vet, alltså det kanske passar på en del, men på alltså det tycker jag är snyggt. Ja, jag förstår att du tycker det är snyggt, men jag det kanske ja, men jag har sett några som är snygga. Fast jag föredrar ju också kort här lockigt. Ja, men det kan vara snyggt. Det är inte min typ av melodi på killar kanske. Nej. Kanske inte så att jag jag vet inte vad det är. Det är bara jag drar någon feeling till det. Men många passar i det självklart. Nästa trend är Jesus eller vad fan det heter. Ja, men den där såg jag på min killkompis Ludde häromdagen. Jag tycker de var ganska fina på honom. Alltså jag tycker de är okej. Jag tycker det är som badskor. Liksom. Jag skulle inte kunna gå runt det, tror jag. Nej, aldrig. Eller? Men det beror också på vem det är på. Ja, verkligen. Hur man bär upp det och vad man har till och lite sådär. Vem som helst kan inte bära sådana, tror jag. Nej. Men jag tycker de ser rätt fräna ut på honom. Coola. Ja. Gant hoodies. Vet du vilka jag menar? Vilken av dem, alla Gant hoodies? Alltså när det står såhär Gant. Det finns gråa, blåa. Marinblå. Ja, exakt. Ja, så alltså, är det den här med den här ingredienserna. Ja, såhär Gant och så är det märket typ. Alltså jag tycker Gant är ganska snyggt. Alltså jag har alltid tyckt att Gant har snygga kläder. Jag har typ börjat för några år sedan ha väldigt mycket Gant själv. Men jag har inte det, men alltså ja, de har snygga kläder. Vad tycker du? Alltså jag tycker... att det är så många som har det. Så att det är lite tråkigt. Ja, exakt. Det är lite liksom, det är samma som typ så här, du vet förut när Hunters kom in och det. Alla hade det, alla. Uggs. Ja, verkligen. Uggs. Det är så här, det är så vanligt så att det är typ tråkigt. Men jag tycker det är snyggt. Det är sant. Alltså det blir lite tråkigt faktiskt när alla har det. Så det är lite så, jag tycker samma lite med Jesus. Känns som typ alla har det. Och det är förut var det svårt att få tag på det, vad jag vet. Ja. För mitt ex använde mycket, han ville alltid ha Yeezys liksom. Men, nej. Synd att så många ska använda det, men det är nice annars kanske. Att typ alla killar snaggar sig. Nej. När du snaggar sig, tänker jag på min kompis Ossar. Gud, jag bara drar referenser. Eller Oskar Högklint som han då heter. Alltså jag tycker det är skitfult. Ja, alltså det funkar inte. Nej. Jag förstår om man snaggar sig om man kanske har färg hår och det blir skitfult och så vill man ha en ny start typ. Men alltså det är inte snyggt någonstans man ser, och sen när det så här halvt växer ut typ så här långt stubb över hela typ håret, alltså nej. Nej, det går inte. Men jag tänker så här typ så här, någon som har jättelångt hår som snaggar sig, man bara vet inte. Nej, men alltså man får väl snagga som man vill. Det är bara alltså killar, det växer ut
Alltså tänk en kille som redan har jättekort hår. Mm. Han snaggar sig. Ja, det är inte så mycket skillnad. Nej. En tjej snaggar sig. Jag skulle inte kunna bära upp det, tror jag. Nej. Jag skulle inte kunna bära upp det, tror jag. Axelväskor. Du vet, de här väskorna som går så här typ. Jag tror du ska se de här midjeväskorna. Ja, men det är ju okay. Det. Aha. Alltså det är midjeväskor. Man kan ha dem mot midjan eller axeln. Det beror ju på liksom vem som bär upp den, va? Mm. Jag har ju sett, vissa tänker man direkt säga, ja, orten. På andra, kanske min snygga kompis Antonia Mandir som kommer med en sån här axelväska. Så jag kan bära upp den med någon snygg classy outfit och bara, off, ja, man måste ha typ cool stil för att kunna ha det. Och sen beror det på människa också och vem man är och så. Jag tycker typ det är snyggt på, alltså alla beror... typ. Alltså inte alla, men man måste inte cool, alltså man behöver inte vara, man måste inte vara från orten för att ha det. Nej. Jag känner ju svenska kompisar som har det också. Mm. Ja. Och det funkar ju på dem. Men det beror på vad skulle jag ha det? Jag, när jag släppte min video kanske med Amanda, när jag testade hennes klädstil, alltså jag ser som en tönt bara. Ja, men det beror på vem som har. Man kanske ser lite fån ut om det inte passar det. Själv, förstår du? Att ha bandana. Det beror på vem som har det också. Samma där. Alltså jag tycker det är skitsnyggt. Ja, men det beror på vem som har det. Alltså det är sjukt. Snyggt. Jag tycker det är jättefint verkligen. Nej, men det är snyggt. 10 på den. Stone Island tröjorna. Det här är lite samma sak att alla har det. Men jag tycker det är skitsnyggt. Alltså Stone Island förut, det var såhär, det var... Åh, om man hade Stone Island. Mm. Alex hade mycket Stone Island. Mm. Så. Men alltså det beror på vem som har det. Och sen nu har alla det liksom. Och då blir det såhär, tråkigt nästan. Fast det är snyggt att en liten märke kan göra så mycket. Det är snyggt. Mm. Cargo byxor. Är det militärbyxor? Alltså jag vet inte en som har säger cargo. Jag tror det är cargo. De. Jag har aldrig sett någon ha på sig sådana och fuck vad stelt. Har du inte? Ingen i mina trakter har ju på sig sådana. Jag umgås inte med någon som är inne i modet. Jaha, okej. Okay. Jag fattar. Men jag fattar! Det här var typ inne 2016, 2017, 2018. Alltså det är liksom en gammal trend. Jag menar i min ålder också. Jag har aldrig sett någon. Jag har typ sett killar i kostymbyxor. Alltså så här, killar i kostymbyxor, ni vet, när det är så lite ett streck tillbaka istället för, ni vet, de vanliga. Ja. Deras rumpor, man bara, åh. Men cargo, eller cargo, fan, cargo byxor är typ lite samma, tror jag. Ja, lite åh. Mm. Okej. Okay. Jag tycker det är jättesnyggt, verkligen. Alltså, det... nice. Åh, rumpa. Ja. Tjejer gillar rumpa också, killar. Ja, faktiskt. Vi tar två till, så vi börjar med Kenzo-tröjorna. Ja, men okej, okay, så här. Jag tycker de är fina. Men jag tycker det. Lite samma där. Alla har dem, kanske lite tråkigt. Mm. Men de är fina. Det är de. De är inte fula direkt. Nej. Det finns ju värre. Ja. Verkligen. Det beror på vilken färg man har och lite så. Mm. Jag skulle jättegärna vilja se mig kanske, tror jag. Ja. Okej, okay, då har vi den sista och okay. Det är Gucci-bälten. Ja, men ja, de är inne för killar också. Mm. Ja, men jag tycker det är där samma sak. Förut när de första som hade alltså bara så här Gucci-bälte, då var det så här, åh, vilket snyggt bälte. Sen har det kommit med lite så här, jag menar inte kopior, men lite så här, man kan köpa för typ 100 kronor på H&M, så finns det så här, ja, men 200 ringar. Mm. Sen plötsligt använder alla det, och jag använder ju också liksom inte Gucci-bälte, men jag har liksom liknande. Ja, alltså jag tycker att det är, jag bryr mig inte, för att jag bryr mig inte vad du har för skärp på dig. Och jag tycker det är jätte töntigt av grabbar som bara, ja, de som har fake Gucci-bälten, de spottar på märket och sånt där. För att det där är bara, det där är inte sant. För att, nej. Alltså, vem köper ens ett bälte för typ 4 lax? Det går inte in i mitt huvud, det är såhär, va? Kostar de inte 2? Ja, men jag vet inte. Nej, jag har till och med varit inne och jag kollade, men kostade typ 2 eller någonting. Ja. Jag kommer inte ihåg. Det är waste som fan. Jag tycker också det är lite waste faktiskt. Ja, det och jag tycker liksom att sådana här bälte som finns på H&M är exakt lika snyggt som ett Gucci-bälte. Mm. Så att jag tycker väl nja på den. Alltså jag tycker bara det är onödigt. Mm. Nej, jag tycker alla har det. Ja. Det är snyggt ändå, men det är lite tråkigt när alla har det. Som jag typ sagt på alla andra frågor. Men det är kul att få veta trenderna faktiskt. Ja. Jag har ingen aning om det finns trender. Fler också, så vi kanske kan göra en till video någon gång. Ja, så tänkte jag på... Ja. Kan inte han reagera på tjejtrender? Han kommer strax, han borde fan vara med. Ja! Ja! Det kommer en till video med tjejtrender. Som en gäst kommer få komma och kolla, så ja, ni får inte missa det. Bra! Vi ses!